Hej och välkommen till Siddhartas pärlor igen. Idag ska vi titta på hur man kan blinga en fjäril. Det finns flera olika typer av jättesöta fjärilar som man kan bygga själv i olika färger i butiken. Här har vi ett exempel på hur jag har fått en av fjärilarna, en cerise fjäril, att glittra lite extra genom att dekorera den med pärlor, paljetter och nagellack. Jag ska visa hur det går till i den här lilla videon, och jag har satt fast paljetter och använt pärlor för att låsa fast paljetterna på båda sidorna om vingarna. Man kan välja själv precis hur mycket man vill klä med paljetter och pärlor. Men vi börjar från början. Så här ser man så kallar det för utgångsmaterialet ut efter att jag har byggt ihop fjärilen. De kommer i platta paket och de finns i lite olika färger. Här ser vi en som är syrenfärgad och den cerisfärgade, och det finns en hel massa färger i butiken, så du får gärna titta. Här är en marinblå och de är väldigt detaljerade och nätta och fina, men de kommer i små platta paket som man får bygga dem själv. En instruktion finns som video. Här är en i rosa, lite pärlande färg. Och man kan ha himla kul med de här. Och man kan klä dem med tyg på baksidan eller på framsidan eller runt om hela. Och på det tyget sy fast pärlor. Här ser man vingarna. Och vingarna kan nog säkert användas till andra typer av pyssel också. Man kanske inte behöver göra just hela fjärilen. Man kanske kan använda vingarna till mobiler eller hängsmycken eller fönsterdekorationer eller drömfångare, vad vet jag. Man kan använda tyll som kanske är lite styvt att limma fast på baksidan av vingarna för att få något att fästa pärlor på. Eller som jag har gjort, jag använder nagellack för att göra dem lite roligare och få själv bestämma vilka nyanser jag vill ha på vingarna. Och jag köpte faktiskt en hel bunt med nagellack för 12,50 styck. De hade rea halva priset, eller halva priset på rea på Kicks, så att jag passade på att köpa lite lämpliga färger. Men dina nagellack som du har hemma, kanske en del färger som inte du använder så mycket, eller som, ja, om du har väldigt mycket nagellack, en del har ju hemskt med nagellack. Och paljetter finns i butiken. Ett paket med lite massa olika blandningar utav glitter och paljetter som är oborrade och som kan strös på nagellack, kanske till och med på lim, och man kan lacka med ett färglöst nagellack uppe på. Två lager nagellack och ett klarlack brukar bli bäst. Tunna lager alltså. Och så kan man då, innan man då tar det sista lagret med klarlack, så kan man strössla på lite glitter. Och de här förpackningarna är ju lämpliga för att det inte innehåller jättemycket, men ganska många olika färger. Kan användas till scrapbooking också. Och eftersom att påsarna är ganska små och nätta kan man klippa sönder ett litet hörn och använda och strössla med. Men här har jag nu lagt upp för min lilla fjäril som jag tänkte göra. Och jag har valt det lila nagellacket för att jag vill att de övre stora vingarna eller delarna av vingarna ska vara i lila. Och det som är fint med nagellack är ju att det är transparent, så att det ser lite grann ungefär som plasten som de här fjärilarna är gjorda i, ser de liksom lite glasaktiga ut och lyser igenom på båda sidorna, lyser också på baksidan av fjärilen. Så jag målar lite grann på de övre vingarna så här. Och nu fuskar jag lite grann så jag gör bara ett lager, men jag skulle rekommendera minst två tunna lager, bättre med tunna än tjocka, och låta det torka ordentligt emellan och sluta med ett genomskinligt nagellack. Då blir det riktigt fin glans. Jag fuskar där också, så att jag har som sagt bara ett enda lager för den här videon. Sen tänkte jag sy på lite paljetter och pärlor. Jag börjar med att göra en ögla i änden av tråden. Det är väldigt enkelt egentligen, bara en sån här. Knyter tråden dubbelt längst ner för att få en ögla. Och det är ju för att få någonstans att starta det här mästerverket som jag tänkte. Jag klipper av den här lilla svansen också. Nära knuten, men utan att förstöra knuten. Så att tricket är ju att få fast tråden där man har tänkt att sy fast. Om det nu är fjärde, om det nu är pärlor eller paljetter.
Man skulle ju också kunna använda ståltråd och väva emellan med pärlor på. Men jag börjar med att få in tråden mellan gallret, eller om man nu ska kalla det som vingarna utgörs av. Och så petar jag upp den här lilla öglan. Och sen drar jag igenom, här ser man, drar jag igenom tråden genom öglan som nu alltså är runt omkring en sån här pinne i gallret som är, ja, eller spetsen som fjärilens vingar är av. Sådär. Och så, då sitter tråden fast. Jag kör några extra varv runt omkring den här lilla pinnen fram och tillbaka och fäster tråden lite grann så att det sitter ordentligt. Det är för att få en startpunkt att börja mitt arbete. Och man skulle ju kunna tänka sig att sy fast, som sagt, tunt tyg bakom vingarna. Då skulle man kunna med tyget också mellan vingarna få olika färger som liksom skulle lysa igenom då i de här hålen. Eller om man tänker sig som kanske vit nylonstrumpa, om man har några sådana man kan offra som man kan sätta fast på baksidan. Då får man ett tunt tyg som man kan ha som bakgrund att sy fast pärlor och paljetter på direkt på tyget mellan gallrarna då. Men jag har valt att göra på ett lite annat sätt. Så att jag sätter fast en palett och en pärla som jag trär på tråden. Jag går bara igenom pärlan en gång och sen hoppar jag över den och går igenom paletten bara, för att det är ju pärlan som låser fast paletten. Annars skulle ju alltihopa rasa av. Sådär. Och nu kan ju paletten fortfarande glida emellan gallret, som det gäller att liksom peta till dem och se till att de ligger i våg. Här har jag kommit lite längre, så jag har sytt på både fram- och baksidan. Då syr jag ju samman paljetterna med varandra genom att gå igenom dem och använda pärlan som låsning på varje. Och jag syr på paljetter och pärlor omväxlande på fram- och baksidan, för jag vill att den ska vara lika fin på båda sidorna. Så där ser man. Och jag får ju själv bestämma hur många jag vill ha. Jag har valt att bara dekorera överdelen av vingspetsarna. Men man skulle ju kunna göra hela vingen. Och man kunde ju också ha olika färger. Jag tyckte att cerist och rött var ganska fint. Och nu har jag valt att fortsätta då på den andra sidan. För de ska ju, ja, helst vara symmetriska. Så att jag gör lika mycket ungefär paletter och pärlor på den andra vingspetsen. Tills jag känner att jag får det som jag vill ha det, så att jag blir nöjd. Och mellan varje palett så kan det ju vara bra att fästa tråden under paletterna. Och när man är klar får man ju fästa trådarna ordentligt också, så att inte paletterna trillar av. Det finns en video om hur man fäster trådar som man kan titta på. Men så här var det färdiga resultatet. Jag tycker det blev faktiskt riktigt rart. Och en liten julgåva som jag tänkt skicka med posten. Eftersom att det råkar snart närma sig jul när den här videon spelas in. Det är också en väldigt fin sommarfjäril som jag tycker man skulle kunna faktiskt ha riktigt kul med att sätta i blomkrukor och balkonglådor. Ha det så gott! Hoppas du har blivit inspirerad och lycka till! Hej då!